Ja, då har vi Patrik Ekvall här som undrar om det är mixad zon han står i. Nej, men det verkar ju helt sjukt. Jag brukar aldrig gå på idrottsskala eftersom jag alltid har varit på handbollsmästerskap vid den här tidpunkten. Så att jag var på en för 4 år sedan, så jag inte hade kvalificerat sig till VM, men det är den enda också. Men det här är ju helt jävla galet alltså. Vad har du för några förväntningar? Ja. Nej, men jag hoppas ju att det blir en kväll utan fadäser. Även om jag vet att du och många andra kollegor till mig skulle älska det, men eftersom min goda vän, kompis och fotbollskamrat i TV-laget Olle Sarri faktiskt är redaktör för Idrottsgalan. Det kan vara en liten nyhet som inte många har snabbat upp. Alltså skådespelaren Olle Sarri är redaktör för Idrottsgalan. Så jag hoppas att han har gjort det på sitt sätt. Det vill säga roligt. Det är bra att det blir bra. Men du, de här som, det finns ju ganska många som snackar innan om att ja, Idrottsgalan är ingenting man bryr sig om och fotbollsgalan är ingenting man bryr sig om. Men uppenbarligen så brukar det vara ganska många som tittar ändå. Ja. Vad tror du grejen är med de här galorna? Som vi är inne på, fotbollsgalan är ju lite som Melodifestivalen. Jag tycker det är skit, men folk sitter ändå och tittar. Och det är ju likadant med Idrottsgalan såklart. Jag vet inte om man tycker att det är lika illa med Idrottsgalan som fotbollsgalan, men skitsamma. Nej, men det är klart att det är ju... Det är väldigt specifika happenings på något vis som man hat-älskar, eller man och man, men som väldigt många hat-älskar och har åsikter om. Men sen är det ju det givna att det är val som ska göras och människor tycker olika. Det är ungefär som man skulle välja vilken färg är snyggast. Liksom. Ja, många människor har tyckt många är olika, så det blir alltid olika åsikter, många. En åsikt från dig här, vilket pris väger tyngst, Bragguldet eller Jerringpriset? Nej, i så fall Jerringpriset. Bragguldet tycker jag är förlegat, som inte ens lever upp till sina gamla statuter. Så det har jag sagt i många år, att det kan man lika gärna lägga ner. Men nej, så i så fall, om du frågar mig så är det Jerringpriset som väger tyngst. Och vem ska ha det i år? Den som får flest röster. Alltså jag hoppas inte det är uppgjort som det har tenderat att vara i några år, så jag hoppas att den som folket verkligen vill ha och att det inte är röstfiska som ligger bakom. Så hade jag fått välja så hade jag valt något som kanske är lite annorlunda och överraskande. Jag tyckte det var fantastiskt kul med Jenny Rissveds OS-guld där i Rio, så det var så överraskande och hon gjorde det på ett så coolt sätt. Sen gillar jag ju också Bella Guldéns 15 mål i en Champions League-final, vilket vi inte riktigt har greppat hur stort det är vala är. Men det är klart att det finns idrottsmässigt kanske starkare, om man ska säga det traditionellt idrottsmässigt, starkare kandidater givetvis, både i simning och golf, självklart, som kan gå före. Men de två tycker jag är två roliga val i så fall. Sista fråga här nu då. Berätta för tv-tittarna där hemma som inte är på plats. Käket på galan, maten, vad brukar man få? Alltså jag är mest på fotbollsgalan. Det här är som sagt sällan. Man brukar få helt okej mat. Om det ska serveras så jävligt många så brukar det ändå vara bättre mat än jag själv hade gjort. Jag är helt väldigt förlåd. Sen är det här med kläderna som jag tycker, när man ser sig omkring, tycker det är så blir orättvist någonstans att män, mörk kostym är en jävla tråkig klädkod, för att männen måste klä sig i svart och man kan möjligtvis piffa till med en fluga eller någon liten naturalj. Jag tycker tjejerna alltid har liksom större val med färg och form och sådär, så det tycker jag är lite tråkigt med just klädkoden mörk kostym. Det är väldigt viktigt att poängtera. Lite avundsjuk på kvinnorna i det här fallet. Ja, oja, nej, men jag tycker det är trist liksom. Jag skulle helst vilja ha liksom en Jimmy-keps eller vad som helst. Men det får man inte ha. Det är ju strikta koder liksom. Stort tack, Patrik. Ha en kul kväll. Ja, tack snälla. Ha det bra. Hej, hej.